sluta till finalen. Alla finola du, nej, kan du inte göra. Här är du var slim, du var sett. Och så har du slagt där och slått. Så har du ont när det är fyra klöral. Hon kan inte komma i mål, för du är så bäst. Du är så bra. Och pappa är så duttig. Hon har en slapp inne hela dagen. Hon är mål inte snabbt. Så gasar och tullar ner. Sen hoppar ner. Här får vinna med sin lej. Hon ska söra jättefort. Du älskar dig. Köra så har ni lite nu. Min bil har ni grej. Tänk på din sak. Stå där på rättan och heja. Heja, heja, veteran. Se på kväll. Då kommer du fara till mig. Och vinta lat. Och ni ska säga heja, heja. Se på mig när du är här. Rätt så, rätt så, rätt så. Nu kör vi.